Studio Allsvenskan befann sig på den allsvenska upptaktsträffen för att intervjua spelare och ledare från varje lag inför den allsvenska premiären, den 1 april. En av de mest intressanta händelserna på upptaktsträffen var att Djurgårdens tränare Östjan Melker-Michel valde att ignorera sitt eget lag och istället satt sig med AIK. Henrik Eriksson berättar om den komiska händelsen i det senaste avsnittet Alla lag satt ju sig ihop. Ni vet som man gör i skolklasser, man vågar inte sätta sig bredvid någon annan. Men Östjan Melker-Michel vågar ju göra allt i livet, det märker man ju. Han är precis som Daniel Kindberg, han har säkert haft en pistol riktad mot huvudet någon gång, nej men det har han säkert inte, men ni fattar, säger Henrik Eriksson och fortsätter. Så vad gör han då? Jo, han går och sätter sig vid AIK-bordet och det älskar man ju. Ni vet helt själv, glider in bredvid Björn Westström, Rickard Norling, Henok Goitom och till höger sitter Nordin Gerzic och några andra spelare och de har ju ett bra tryck där. Och då kommer Östjan och sätter sig mitt i och bara, hallå grabbar, är det ledigt här eller? Och sen lägger han armen runt Henok Goitom. I spelaren ovan kan du höra alla anekdoter från upptaktsträffen. Vill du höra när Henrik berättar om Östjan hittar du det 38 minuter in i avsnittet. I studion på Nyheter 24 hittar vi i detta avsnittet hela panelen, vilka består av programledare Marcus Biro, chefredaktör Henrik Eriksson samt sportreportrarna Filip Dombjordje och Konrad Blomström. Missa inte de kommande tre avsnitten som släpps i slutet av veckan då panelen ska gå igenom varje lag inför premiären. Studio Allsvenskan finns även som podcast. Lyssnar du hellre via Ökast, då hittar du den här. Missa inte eftersnacket på Facebook. Ansök om att bli medlem i gruppen Studio Allsvenskan här. Du kanske även är intresserad av Kebba Sisi, har äntligen hittat hem på fotbollsplanen i Dalkurd. Därför tänkte Mats Gren hoppa av efter matchfixningsskandalen. Därför är Djurgården bättre utan en grinig Kim Källström.